Welcome to the Gilel Storch Award. We are very happy to present for you the 2020 laureates, activist and writer Gloria Steinem and former Swedish Prime Minister Göran Persson. This program includes interviews with Göran Persson and Gloria Steinem. It is writer and journalist Abigail Pogrebin who interviewed Gloria Steinem in her apartment in New York. And it is the editor-in-chief of Dagens Nyheter, Peter Wolodarski, who interviewed Göran Persson at the Royal Academy of Fine Arts in Stockholm at the Judisk Kultur I Sverige studio. The program also includes music performed by Jeanette, Köhn, Lennart, Simonsson, and Jonas, Knutsson. I'm Lizzie Ovechea, I'm the executive director of Judisk Kultur I Sverige and of the Gilel Storch Award. Thank you for joining us. I hope that you have interesting and a nice evening with us. And we promise you that once travels are safe and public events are possible again, that we will arrange a program for you on stage with Gloria Steinem and Göran Persson. Thank you for watching. The Gilel Storch Award is given to persons whose work has promoted democratic, universal, and humanistic values. Gilel Storch made heroic humanitarian efforts to save Jews during the Holocaust. Storch was born in Latvia in 1902 and escaped to Sweden after the outbreak of the Second World War. Under strenuous circumstances, he initiated and negotiated daring initiatives that significantly contributed to saving many Jews from the Holocaust. Gilel Storch's efforts were driven by courage, engagement, insight, and dedication to fellow human beings. The Golden Prize was designed by Annie Winblad Jakubowski. Two leaves pointing in different directions. A tiny golden plant with the inherent capacity to grow infinitely. The Gilel Storch Award 2020 is awarded American writer, activist, and feminist Gloria Steinem for her lifelong and dedicated work with the civil rights movement, the women's liberation movement, and the Equal Rights Amendment. Born in 1934, Steinem's life has been dedicated to the cause of women's rights. Steinem started her professional career as a journalist in New York, and in 1968 she helped found New York Magazine, where she became an editor and political writer. She later co-founded and became the editor of Ms. Magazine, the first magazine in the United States that covered issues of women's rights and movements. In 1972, Steinem and feminist as Congresswoman Bella Abzug, Congresswoman Shirley Chisholm, and feminist Betty Friedan formed the National Women's Political Caucus. It continues to support gender equality and to ensure the election of more pro-equality women to public office. Many other important organizations dealing with women's equal rights has Gloria Steinem as co-founder. In 2013, Gloria Steinem received from President Barack Obama the Presidential Medal of Freedom, the nation's highest honor awarded to civilians. Gloria, I'm very happy to give you this award. Thank you for everything. Oh, thank you. Oh, this is so beautiful and universal. It's a winged creature, right? And its content and its meaning is so precious to me and such a huge, huge, huge honor. I was already going to live to 100, but I may have to live to 120 just to live up to this. A huge moment in my life. Thank you.
So, Gloria, it is such a pleasure to sit down with you after having grown up with you. Such a pleasure to see you all grown up. All grown up, right? I'm going to wear my journalist hat today, but obviously I feel like your family. We're sitting in a beautiful home that I know you have owned for most of your life and career. You know, as I was growing up watching you, you were always on the go. You were always leaving, traveling all over the country, all over the world. So I'd just love to start with you, I guess, as in this phase of your life, are you home more? Are you still on the road? And how would you describe yourself? I mean, you weren't traveling just to see the world. There was something drawing you to these places and these experiences. Well, actually, this pandemic year is the first year I have been home, more than at any other time in my life, because I grew up kind of in a house trailer, partly because my family, my father was always going back and forth from one coast to the other. I didn't go to school that much. And being a freelance writer meant that I didn't really have an office, except that Ms. Magazine was our office, but still I was traveling all the time. So this year has been a revelation, right? And how does that sit with you? Has it been like you're stuck? Sitting is a good verb because that's because that's what you've been doing. Yeah, I start to worry about myself. I get up and I walk back and forth. Just so you have some activity. Right. You mentioned your dad, and he's an interesting figure in your life. Can you just describe what he did and how you spent time with him? Well, he had two big points of pride. He never wore a hat, which in his generation men were supposed to do, and he never had a job. He was totally proud of those two things. So that meant that he ran our little family summer resort in the summertime in Michigan. And then we got in a house trailer and trekked buying and selling antiques along the way to Florida or California. And I don't know, I mean, I kind of wanted to go to school like the other kids and have a house with a white picket fence, like in the movies. And that was not to be. That was not to be, but probably kids with a white picket fence wanted to do what I was doing. Right, right. But also I was forever reading books sitting in the back seat. So that was the way I was getting my education. And there was great uncertainty, though, just financially for the family. Was that, how did that affect you? The idea that you weren't so sure kind of where, how you were going to make it from 1 week to the next, 1 year to the next? It probably has affected me because, as you say that, I realize that I probably take care not to get in debt because I remember too well being sent to the door as a six-year-old learning how to recognize bill collectors and my father parking the car 5 miles away. So, right. No, that probably has made a difference in my life. I've never borrowed money, right? And how about what you learned from him, if you could distill it? Oh, well, I learned that don't worry today, it might be better tomorrow. A malted can cure almost anything. A movie and a malted, which was why he was so overweight, but, right? I learned puns, a sense of humor, his business stationery, which I could show you, it's downstairs, was a big red thing across kind of cardboard-like paper that said, it's Steinemite. That was his idea. Steinemite, a play on the name, yes, Steinem. Yes, Steinemite, right, popping into. That's great. But I would say that most of all, he was kind. Mm. He was kind and he treated me like his partner. And he let me have a will of my own. I mean, the classic thing I remember is that when I was very little, I asked him for, I don't know, a quarter or something. And he said, what for? And I said, you can give it to me or not give it to me, but you can't ask me what it's for. That's impressive. You're an activist already. I don't know, but kids are like that. Okay. Yeah. And he said, that's right. And he gave it to me. Wow. And that's who he was. So your mom is a more complicated story, and obviously a lot to go into, but just
just in a, again, in a capsule, when were you aware that she struggled mentally, that there were issues that she couldn't necessarily resolve? I think I always knew that growing up, because by the time I was born, I mean, I had a sister who was 9 years older, and by that time, she already was needing what was then called by us Doc Howard's medicine, but was probably an early tranquilizer. So she was not always able to live a full life. She was somebody to bring meals to and to worry about a little bit and look after, because as I was saying, they were separated or divorced but when I was pretty young. But I don't think I realized until I was in college or later who she could have been, because I suddenly realized she had been a journalist before she was married, and before I was born. She was a pioneer woman newspaper reporter. She was the Sunday editor of a whole Toledo newspaper when I think that was extremely rare. So I don't know, I think a lot of us maybe living out the unlived lives of our mothers, our fathers too, but I think more so our mothers. But she did live to see you get to be famous, accomplished enormous things. How did she react to your career? Well, she used to keep clippings, but she didn't tell me that. But one day I discovered that she, in a drawer, yeah, she was keeping clippings of things that I had written. She gradually gave me her books, and I realized that Theosophy, for instance, which was a great intellectual, spiritual movement of her day, had been very much part of her life. I just began to realize who she might have been. And I hope that the might have beens of this world diminish. Yeah. Right? So I think they will and have, thanks to you and many others, but we're interested in your trajectory today. You get to New York, if we fast forward, and you're an aspiring journalist. Was that something that you'd always wanted to be? I think so. I don't know why. It wasn't very practical. But Louisa May Alcott was my hero, and she somehow made a living by writing, even if it was not that good. So I did have a fantasy somehow. And because I didn't have children to support, or I didn't, you know, I mean, I could manage to do it, even though I was making, shall we say, not very much money, right? But I was freelancing for women's magazines and sometimes for the Sunday New York Times, even though I would ask them to do a political article and they would give me an article on textured stockings. It was a low point of my life. There's nowhere to go but up. But talk about what was the typical fare for women journalists at the time. I mean, these were not exposés. These were not profiles for the most part until you broke some of these molds. What was the traditional female journalist landscape? Well, I think even more than I, because I was freelancing, and there were some people breaking the barrier in that way, but women who were getting jobs at the New York Times were breaking a bigger barrier, I think. And there was a lawsuit against the Times, if you'll remember, and there were many, and one against Newsweek. And so they were actually breaking the employment barriers. I was kind of doing it scattershot. And then also because after a while, after I'd been freelancing for Esquire, Clay Felker, who was the editor of Esquire at the time, started New York Magazine. And because I and Jimmy Breslin and lots of other people helped to start New York Magazine, I actually gave myself a column. He told me to name all the features in New York Magazine. So I gave myself a column. And what was that column covering? Well, it was called The City Politic.
And it kind of meant I could cover almost anything, but it did mean I could also cover politics, which women were not writing about so much. And one day you go to him, and was it Clay, and you said you wanted to write about an abortion talk back? Yeah, I didn't ask him, actually, because it was my column, hello, yeah, right. So I went to cover a speak out about abortion, which was, I don't know if it was the first, but it was one of the earliest ones in a church basement someplace. Explain what did that look, what was that at the well, time? Well, at that point, having an abortion was illegal. It was a criminal act. And a group of brave early feminists were objecting to this by standing up and telling in public their individual stories of having an abortion. So I went to cover this for my column. And of course, while I'm there taking notes, I think, okay, I have had an abortion in London on my way to India for a fellowship, right? And I have never told anybody. Why is that? Why is that? If then something like 1 in 3 American women had needed an abortion at some time in her life, why was it against the law? Why was it dangerous? And that was the beginning of unraveling patriarchy, you might say. I mean, it really made me question in a very basic way. It was sort of a light bulb moment. And before we get to that, you mentioned that you were on your way to India, you stopped in London and had an abortion. How pivotal was that moment for you, would you say, in terms of this doctor you met? Because you've written about him and dedicated your book to him. Can you tell us about that? Well, it was very pivotal because I spent a long time, I don't know, 3 months, I can't remember, in London because I was waiting for my visa to India, and I had left the U.S. without my visa because I was engaged to a very tempting man who I was, if I'd stayed, I was afraid that, right. That you'd marry him. Right. And you were on your way to India for what fellowship? It was through school? It was a Chester Bowles fellowship, which was a kind of one-time event because he had come to Smith and given a speech and given his honorarium to a fellowship for two of us, right? Wow. So, you know, it was very, very pivotal. And the doctor who I went to see, I just got his name out of the phone book. And he said to me, okay, you know, I will do this if you promise me two things. You will never tell anyone my name. And two, you will do what you want to do with your life. Incredible. And those words really stayed with you. Yes, absolutely. Absolutely. And do you think you fulfilled them? I don't know. Yeah, I think so. But I'm very grateful to him. And also, I mean, he had to give legal permission because it took two permissions. It was a woman surgeon who actually performed the abortion. She was somewhat more disapproving. Gave me a little lecture on contraception, but nonetheless was very helpful. But that educated me because we have to be able, I mean, you know, I would say that kind of democracy begins with the ability to make decisions about our own physical bodies, women and men. And because we happen to have wombs, which they don't have, we've so often been deprived of that, even though we, as far as I know in history, we started out there. I mean, who were called witches, so-called, were just women healers who understood abortifacients and contraception and so on, and ended up in monotheism being called witches. So back to the light bulb moment, you realized that 1 in 3 women had an abortion and not talked about it. You go back to try to write about what you saw. There was resistance. What was the resistance to talking about real things
at the time, and how did you react to it? Well, we were still in an era in which you were not supposed to have sexual relationships until you got married or engaged or something like that. I mean, people listening may not be able to remember this, right, or conceive of this, but we were still there in an era of kind of good women and bad women. So, and it was an illegal act. I mean, it was against the law. Doctors could be imprisoned, women could be fined. I mean, you know, it was illegal. So it took a little bit to understand that, wait a minute, we get to make decisions over our own bodies. And I was greatly helped by women in that early hearing who were getting up and saying that. And that's what a movement is. It's a kind of contagion of truth-telling. And you realize, hey, no, I'm not alone after all. And was there a feminist movement at the time, like not necessarily that particular event, but just generally, how much was the consciousness raising kind of alive, or was it just being felt? Well, I'm not sure. It wasn't a well-known popular event. I'm sure that it was going on and over kitchen tables and in living rooms, but it wasn't yet a movement. Yeah, I mean, it wasn't. I think the first big event here in New York was the 50th anniversary of the passage of the right to vote and the march on Fifth Avenue, right? And the word feminist, you know, is in a way often considered more complicated than I think those of us who were raised thinking of it as very simple can't quite conceive. But why is it sometimes a hot button word, do you think? Well, once again, it used to be way more hot button. I mean, I remember then I think I was contributing to Show magazine, and I knew, you know, all these perfectly nice male editors there. And when I sort of declared myself a feminist, one of them called the other and said, I didn't know she was a lesbian. Okay. So that tells you. So that was the association. Yeah, right. Automatically. Right, right, right. And simplistically. Yeah. Actually, we had, I think, collectively chosen the word because men could be feminists too, because Alice Walker, for instance, and others suggested womanist, but that sounded too much like womanizer, you know, so. And it couldn't include a man, you're saying, in that? Well, it was harder for a man to say I'm a womanist, so ironically, we tended to choose feminist because it was more inclusive. And how would you define it for someone who says they don't really know what it means? It's somebody who has the radical idea that people are people. Hello, that we don't need adjectives, as I was saying, that we don't need to be modified by gender, race, class, whatever, right? So before we move from your early years as a journalist, I do want to touch on the Bunny Chronicles, which I know you're weary of describing, but I think for those who don't know, it's part of what made you famous. Am I right about that? It raised your celebrity. It's true. If I had to do it over again, I wouldn't do it. Tell it what the it was. I was sitting in an editorial meeting in Show magazine, which is a big glossy, flossy arts magazine of the day. And I was a contributing editor or something. And I said we should send, I'm trying to remember, the great nonfiction writer of The New Yorker, I'm trying to remember her name. Anyway, we should send her to be a bunny, which was not practical. A Playboy bunny. A Playboy bunny. Because and when you say send, there was like a Playboy mansion, like restaurant, what? Yes, there was a Playboy club on 59th, I think, between 5th and Madison. It had just opened. It was the first one in the city. And they were advertising for bunnies. And I was just sitting in this editorial meeting, and we were talking about should we cover it or not. And I said, well, we should send, you know, somebody to be a bunny. And there was this little silence, and they said,
How about you? And that means like being trained for a waitress, wearing scantily right. Costumes. I mean, in New York State, you have to have proof of your age and all, you know, you're serving liquor. I don't know, there are all kinds of requirements. So I assumed I would just write about the auditions. But it, as it turned out, they were so desperate for employees that they hired me. Wow. I was too old to be a bunny even then, you know, but they hired me and I ended up working, I've forgotten, off and on for a month, I think, and writing about it. And what was the reaction to the piece? Well, it was, Hugh Hefner threatened to sue, I remember. He was the owner, the creator? Yeah, of Playboy and of the Playboy clubs. I got threatening phone calls. I got phone calls from women who had been bunnies in other cities saying that they had talked about their working conditions and been threatened with acid thrown in the face. I mean, it was way more serious than I thought. And also I had to testify in a case about the liquor license that the club had, because they had lied to the state in order to get the license. And so why do you regret that story when it was a valuable expose and it did help expose things that should be exposed? Well, I don't know, by now I'm so old, maybe I don't regret. But for a long time, I was just constantly identified as an ex-bunny without necessarily explaining why I had been a bunny. And then I was confronted with the moral question of whether to explain why I was a bunny, because then I felt like I was deserting the other women who were bunnies. It just was a problem for the next 15 or 20 years. And part of what it also, I think, connected to was your ambivalence, if I may use the word, about your beauty at the time. I mean, it continued. I wasn't ambivalent about my beauty, because I just thought I was this round-faced person from Toledo. But many people talked about your beauty. Elizabeth Taylor, I thought she was, you're right. Elizabeth Taylor. But many people did comment on you being beautiful and attractive to men, and it was something that was commented on, especially as you became a very famous feminist, many would say the face of the movement. So can you just address why that was a constant question and theme and something you had to deal with in interviews? And you know, I'm not entirely sure, because I think it was different at different times. And it's so wrong that any one woman can become the face of a movement, especially the women's movement, which was way more likely to be women of color, especially black women, like twice as likely to be black women as white women. So it made absolutely no sense. And I was always trying to explain that, and it made clear to me that I should never speak by myself. So which I didn't want to do anyway, because I didn't like to talk in public. That's why I was a writer anyway. So, when I had to do it, I asked my friend Dorothy Pittman Hughes, who was running a child care center on West 80th Street, who was fearless. I wasn't actually at that point thinking that it was good that we had one white feminist, one black feminist. I was just thinking, good that she's married and has children, because, you know, feminists were supposed to be incapable of either thing, you know. And so you start to speak with her, yes, and you get more comfortable with it? I've never been, if you told me right today, I would never again have to speak in public, I would say, is thank God. Is that really true? Yeah. But you're... Because it's not, you know, I think we choose to be writers so we don't have to talk. Right, but you are a very good communicator, and people have been moved by your words. I mean, you see the power of Well, it. Here's the good part. The good part is that, as I discovered, because I didn't want to just give a speech, so Dorothy and I, or Flo and I, or whoever it was, we would talk for like 20 minutes of the hour and a half that we were supposed, and then we would turn it into a talking discussion. Circle. By Flo, you mean Flo Kennedy. Flo Kennedy. Tell us who she is. The great Flo Kennedy.
Flo Kennedy was, I don't know, a dozen years older than me, a civil rights lawyer, an outrageous, wonderful activist in an Aussie hat, and right. I think she was my teacher more than anybody. So Ms. Magazine, you finally decide to turn essentially these conversations into a print version, as I would, this consciousness raising, this awareness of these issues that couldn't be touched. Well, it was, yes, that's true, but also there was no magazine that would publish what we wanted to write, or at least only rarely published what we wanted to write. So because I had been with Clay Felker and others starting New York Magazine, I sort of knew you could start a magazine, aha. So a bunch of writers here in this ancient living room here, we started to talk about beginning a magazine. And the first issue was within New York Magazine. It was like an insert. As an insert, yeah. And that became a kind of preview issue. It came out in January. We dated it spring, just in case it lay there like a lox on the newsstand. But it sold out in about a week. That's right. They predicted it would take 3 months to sell out, and it sold out in a week. Yeah, it sold out in, I think, 8 days and or something. Can you talk about, before we get to its success, the names you thought of calling it besides Ms. and why you settled on Ms.? Oh, we had a wonderful name. Bimbo, we thought. I never heard that. Yeah, right. I heard of Sojourner. Sojourner, right. And we all thought Sojourner was, but then we discovered people thought it was a travel magazine because they didn't know Sojourner Truth. And Sisters, you considered Sisters. Sisters. And what was wrong with that? It sounded religious. Mm. It sounded like we were nuns. No, we had a lot of names. And Ms. was not ideal because people didn't know what it was. Yeah, it sounded like a like buzzing an abbreviation for manuscript or something. You know, it took us a while to But what explain. Was the thinking behind it? Is that there was no prefix for it applied to all women equally. It was kind of a version of the English way of expressing. I mean, they called master and mistress, you know, right. And it was definition. Short. It was short, you know, which is great, you know, for a logo because you have more room on the cover, right? But it didn't also saddle or label a woman with her marital yes. status. Yeah, no, that no, yes, that was the overall point, and that's why it had started to be used, because otherwise, why do women have to say Miss or Mrs. when Mr. doesn't disclose marital status? So the skepticism when the first issue came out and some of the vitriol was fairly heated. There were people, many, many people who ultimately won the day, absolutely loving it. But there were plenty of pundits, I don't know if we called them then, pundits then, really basically dismissing it. Mm-hmm. Yeah, there was somebody, Harry Reasoner, I think, yes, who got on national television and said, I give it one issue or three. I don't know what he said, but it was doomed. But I have to say for him that after a while he apologized. Yeah, I saw that footage. He said, sometimes you have to admit you're wrong. And how did Ms. work? Because you not only were creating a magazine that didn't exist, talking about women, for women, by women, but you also had a different approach internally as to how to run it. Well, we first of all, we put ourselves on the masthead alphabetically. Second, everybody could come to editorial meetings. The receptionist, whoever, you know, feminists from other countries wandering through. You know. And they were great in that way. And also they were different from the editorial meetings at New York Magazine, which had been wonderful, but everybody was looking at Clay, trying to please Clay. In these meetings, we were all looking at each other. And, you know, they were pleasurable, great, wonderful, consciousness-raising, communal. You know, they were great. And some of the topics you covered really had never been touched before. Sex harassment
was unheard of, certainly even as a term, let alone an idea. Obviously, a long time before Me Too, but do you remember that issue? Yeah, no, I do, because actually we owe that term to the women undergraduates of Cornell who were trying to describe, at least I think this is where it came from, trying to describe what happened to them over the summertime and summer jobs. And they coined the term sexual harassment. Then it was written into sex discrimination law. And, you know, so it became the term. And we did the first cover story on it. And what about advertisers? I mean... Yes, well, what about it? How did you get people... I mean, magazine advertisers usually are not necessarily wanting the content to be about pornography and sex harassment and abortion. No, that actually, especially women's magazines then, and somewhat still, are catalogs. So you don't get ads about a product you don't also feature editorially. So there's fashion ads because there's fashion content. There's food or whatever ads because there's cooking. That's still a little bit the way it works, and definitely it was. So we spent a while trying to beg for ads, you know, okay, no, we're not going to write about your product, but wouldn't you like to advertise anyway? But it was just too difficult. We spent so much time trying to sell ads that finally we thought, okay, people buy paperback books without ads. Why not a magazine? This was a little naive, but I mean, it's never made money. It still doesn't make money, but at least there's a magazine. There's a magazine, and it changed people's lives. That's really no hyperbole. Yeah, no, it changed people's lives. That was the, and remains the reward. That and letters. Can you talk about how? How did you know that it was having the effect it was? Well, in those days, I mean, now it's online, although it's also printed, but then it was definitely letters, you know. So these mail bags full of letters would come, and just incredibly moving. I hope and believe they're saved at Smith College. Yeah. But people treated it like a kind of sanity-saving, even life-saving message that had come into their home saying they were not crazy after all, and also giving us ideas for the articles we should do. So it just became a kind of two-way life-giving dialogue. And there, at least it's been written that there was some, not necessarily tension, but discussions about lesbian perspective versus straight, you know, married versus unmarried, Black versus white, and I don't mean it when I say versus, I mean just the idea was everyone's interests being heard equally. Did everyone have kind of equal time? Can you talk about that? Well, everybody told us that we should absolutely not do a lesbian article. So, of course, in the very first issue, we had to do... Right. Woe to the person who says, don't do it. Right. And clearly, we were going to talk about all of women's experiences, you know, so there was an article called Why Welfare is a Woman's Issue, I think. There was a first article on sisterhood, and so Dorothy Pittman, all our friends were in this photograph. I don't think we realized how much of a departure it was, because There were, I think Essence had started by then, and there were some very good Black women's magazines, but the ads were reserved, you know, if they had Black people, families in them, they were reserved for Black magazines. So we had to also fight to get those ads as well as other ads. So I know how modest you are because I've watched you for so many years, but I'm asking you just I'm just realistic. I'm just realistic. But the fact is you when you're someone who people feel rescued them
and you move through the world like that. What is it like when people are constantly thanking you, constantly saying, I read you, I heard you, thank you? Is that, is it gratifying? Is it a burden? I guess as honest as you can be. Well, no, I mean, it's something I deeply care about. So it's absolutely mostly gratifying. It's only frustrating because if I disappeared in 10 minutes, the movement would still be fine, right? So it's, you know, I think people know that, but still I feel like I have to explain that, especially because no one woman, especially not one white woman, since, you know, feminism has historically been supported way more by women of color than white women, you know, it's just not right. And so when you were asked, I know there were times where even your colleagues said, Gloria, please agree to be photographed for this magazine. Please go on this television show. When you realize that part of the power is harnessing whatever is working, and your voice was working, mm-hmm. was that something that you just had to be realistic about? No, not necessarily. I mean, I'm trying to remember, I think both Kate Millett and I had the same experience, which is that we were being treated, you know, because she had written a very important book, and as if we symbolized the movement. And both of us, I think in her case it was Time magazine, in my case it was Newsweek, maybe I'm reversing it, but anyway, both of us refused to be photographed or interviewed, and they put us on the cover anyway. And that is still a problem because I think people don't understand that you don't have to consent. Once you're a public figure, you're cooked. You also kept being asked, and as I looked through interviews, about why you weren't married, if you wished you were married, if you wished you had children, and you handled those questions very honestly. But then you did get married. Mm-hmm. And I know we're fast forwarding, but just can you talk about, first of all, people's focus on it, and then why at 66, suddenly it felt like a different enterprise? Mm-hmm. Because he needed a green card. It's so romantic. No, I mean, it doesn't have anything to do with the fact we loved each other and we wanted to be together, but at our advanced ages, why get married? You know, we wouldn't have actually got legally married, except, well, there was one other thing. One, he needed a green card. First, say his name. David Bale. Yes. And you met him how? Through friends? I met him partly at a benefit, of course, in Los Angeles in somebody's backyard. And he's the dad of Christian. Christian Bale, the actor. Right. Okay. Right. So, you know, we would have been together, but he, in any case, but he was having difficulty with immigration because he had been born in South Africa and, you know, I don't know. And all the lawyers kept saying, well, there's only one remedy here that is absolutely foolproof. Of course, you could get an act through Congress, you know, other things. Getting married was easier. Yeah, getting married was easier. But, and then the other element was that we were on our way anyway to the Cherokee National Reunion in Oklahoma because the great Wilma Mankiller, chief of the Cherokee Nation, had invited us. A very close friend of yours. Yes, a wonderful, great human being. And she offered us a Cherokee ceremony. Now, who could turn that? Right. So we got married at like 6 a.m. by walking around a fire in her yard 3 times or something. I don't know what was said in Cherokee. I haven't a clue. Right. And back to the enterprise of marriage. Why did it feel comfortable at that point? Not that you'd always resisted the institution, but whether it was there it any... It didn't, you know, it. We would have been, we loved each other. We would have been together whether there was a ceremony or not. It didn't matter. Except in one final important way, which was that when he became ill, and he was quite ill for more than a year before he died, if we hadn't been legally married, I would not have been able to play a role in the decision-making at the hospital.
And since his grown-up children were in California and we were in New York, it would have been way more difficult. Mm. So that did turn out to be a blessing. And you've talked about how the caretaking role felt in a way like a redo for you. Can you tell us a little bit about that? Well, it was, because I had been my mother's caretaker, it felt like redoing that, but now I was a grown-up. I mean, then I had been a child, so it felt very different. And in that way, I think, you know, he needed someone to take him out of life, and I needed someone to redo that experience, which had been so unequal because I was not a grown-up when I was a caretaker before. And you've obviously mentored many young people, but chose not to become a mom yourself. Is that something that you revisit? No. I have such a hard time explaining this to people. I understand it, but for our audience in Sweden. Well, I'm glad that we all have a womb, but we also get to decide what to do with it, right? And I don't exactly know why I'm happy without having children. I am. Maybe it's because I did spend a lot of years being a caregiver for my mother. Maybe that I'm just not sure. But I do think it's important that it's a choice. Yeah. And as Ms. finally is off and running and humming, you eventually go a separate way, obviously ensuring that it's healthy. But what, you have never quite slowed down. Like what keeps you kind of clear on what the next thing should be? How do you decide? Poorly, probably. No, I mean, Ms., we were all pretty exhausted. And so I'm very, very grateful to the women of the feminist majority who took on the, moved it to California. It's healthy, it's out there, great. And I was just very grateful not to have to worry about the money for the next issue and so on, and being able to return in a way to being a freelancer, that I was only responsible for myself. And you've written about anger being useful sometimes. But even at the height of the pushback, you always had a very even keel. Like it just, you aren't a shouter. I'm not denigrating those who do shout, but it's just not your style. No, I love Bella Abzug. I love yes, her shouting. Yes, I mean, but you don't have Bella's volume or... Well, I'm a Midwesterner. You know, you have to be on LSD to know we're angry. Doesn't mean we're not angry. Doesn't mean we're not angry. But can you at least, are you clear-eyed about the fact that made the mess, a new message easier to hear? Maybe. I just think that we need everybody. We need the Bellas. We need the Glorias. We need the Flo Kennedys. We've talked about some of the personal stuff that you chose or didn't choose. I guess I want to ask about faith, because it wasn't necessarily integral to your child rearing, but having sat with you at the Feminist Seder for many years, you are half Jewish. Your father was Jewish. How does that run through your kind of perspective or prism, do you think? You know, both of my grandmothers, Jewish and Christian, were theosophists. And theosophy, I think, needs to be explained. Yes, theosophy, I can't do it justice probably, but it was kind of a gentle, global, worldwide spirituality that kind of believed in reincarnation, but was definitely not monotheism. And since I was raised with that, and with both of my
grandmothers and my mother, and sitting in the back of theosophical meetings with my coloring book, Lotus Leaves for the Young, and all that. Oh my gosh. I kind of went for that, you know, and so I've never actually been able to think that God would have a meeting in a place that was hierarchical with one, everybody looking at one person. Why not a circle? That godliness was confined to any one group of people or to people as opposed to also nature. I don't know. Once I was in a hospital, and you know, for some test, and you know how they ask you religion in case you drop dead while you're there. They want to know who to call. Yeah, right. Which chaplain. Yeah. So she said, you know, you have to fill in religion. So I put down pagan. And she said, what does that mean? I said, it kind of means you believe there's godliness in all living things. Mm-hmm. I converted her on the spot. She's still out there. But what about a higher being? No. Not at all. No. What about a force outside us? Yeah, nature. Nature, whatever keeps this globe spinning. Yes, right. And you've talked about having, I don't know how you want to, dealt with cancer. Was that a moment of reckoning in your life where you kind of thought, what's my legacy going to be and are things in order? Did you have that moment? Yeah, it did come as a surprise, absolutely. And it did make me think about, of course, it made me think about mortality. And I kind of thought, well, I don't want to go, but I've had a great life. I mean, I think it gave me that gift, you know, the kind of, even though I fought tooth and nail, it kind of gave me that moment of saying, I've had a great life. Is there anything you replay and regret? Oh, tons of things. You know, like, why didn't I finish the writing I was supposed to finish yesterday? And what? No. It's a daily. It's a daily. But what about on more global? Any decision you made, turn you took? No, I don't think any really big one, except the cumulative feeling of having wasted time. And time is all there is. It's incredible, considering how much you have done, that you think you've in any way procrastinated. Well, yeah, but I mean, but it's a universe. I feel it too. Yeah. In terms of today, in terms of the battles yet to be won, what animates you, gets you angry? What do you see now as, if you were going to say, this is, if someone says, I want to be involved in the women's movement today, you know, what do you think are the... Well, it still kind of drives me up the wall that since Europeans first showed up on this continent, we have somehow had a lot of people who think the amount of melanin in your skin matters, when actually it just protects you against the sun or something. I don't know. That totally drives me crazy. And I hope that because this year of pandemic has given us time to think and demonstrate about the inequities by race and class and geography and all that we know. I hope that that's a kind of spur for us to say, okay, you know, we are each unique individuals. The melanin doesn't matter, the hormones or whatever, age, right. But what about courage? Because I think about, you know, I have a daughter who's in her 20s, and I think that they've, her generation, mine, we've learned from yours. But it's the slings and arrows have not stopped. You have to be able to brave them, get up and fight another day. And some people can't, they don't necessarily know where to get the resilience. I agree it's kind of harder now because of the internet. And I would just suggest don't read it. do your best and talk to your friends and critics and
we all benefit from criticism. But did you ever, did it ever kind of get you down? Yeah, no, no. Yeah, no, sometimes you just feel totally misunderstood, especially when you're a happy movement person and you're accused of doing it for personal gain or something. I don't know, you know, that does drive you crazy. But if you get to be as old as me, and I am very old, you kind of understand that this too will pass. Yeah. And a movement is very helpful because full of people who share values. Your friends, my friends, are my chosen family. I could not do without my friends. And if you just ask for help, you know, say you're feeling angry, depressed, whatever it is, turn to your friends, but don't give up. And have a malted. And have a malted, yes. And what about women leaders? Like, do you think that we're in a really different place? We obviously are in a different place from when Ms. Magazine began, but is there a sense now, not just they're being accepted, but encouraged, that there is, that you can say to a young woman, go try to be anything you want to be? Mm-hmm. It's much more likely now, absolutely. I mean, because, you know, it took us from 1972, which was the first female presidential campaign, to now, to understand that you could, a woman and a woman of color could cross the White House door. We've been eliminating talent. I guess I would just try to shift the balance of the discussion from the person who is trying to get into the position to people in the country to say, do you really want to eliminate 50% of the talent that's female? Do you really want to eliminate almost 50% of everybody who are people of color? I mean, hello, do you want to deprive yourself of, how crazy is that? You know, if all the people in the world were 100 people, I think like 20 would be white or something. You really want to confine yourself to a white ghetto? You know, I hope we shift the question asking and the testing from the insurgents to the incumbents, so to speak, to see what they are missing. You have a quote I love, hope is a form of planning. What do you mean by that? Well, I do think that our hopes are important because they are an indicator of where we could go and want to go. And if we consider them a form of planning, that already makes it sound more possible, no? Right. So I guess my hope is that they are a form of planning. So I'd love to finish on maybe an unfair question, but I'm going to put you on the spot. If you were going to think about how you want to be remembered, how would you encapsulate it? It's hard. I mean, I guess, I don't know, here lies somebody, you know, doesn't matter, male or female or what, right, whatever, who tried to make the world a little more kind and just than it was when she showed up. Beautiful. Thank you, Gloria. No, thank you. Thank you.
Von våldets makt allt ödelagt som månde krigets drake fly. För ljusets mord till mörka schakt och fridens morgon gry. Thank you.
The Gilel Storch Award 2020 is awarded former Swedish Prime Minister Göran Persson, who ahead of his time made standing contributions to the struggle against anti-Semitism, for his initiatives and efforts to secure Holocaust education, remembrance, and research. Born in 1949, Göran Persson served as Prime Minister of Sweden from 1996 to 2006. In 1997, he initiated a campaign to inform the general public about the Holocaust. This resulted in the publication of Kom detta moni beretta, Tell Ye Your Children, a book about the Holocaust, which was commissioned by the Swedish government and distributed in over 1.5 million copies to school children in Sweden. A further initiative was establishing a task force for international cooperation on Holocaust education, remembrance, and research. Mr. Persson's efforts resulted in the Stockholm Declaration and the IRA, International Holocaust Remembrance Alliance. The Malmö Forum on Antisemitism and Remembrance of the Holocaust, to be held in October 2021, is a direct follow-up on the initiatives taken by Prime Minister Göran Persson in 2000. Göran, det är en stor ära för mig att få lämna över ett pris till dig. Men du var väldigt tidig med att se vart grejer lutar. Och det var många som i efterhand kan säga, vad var det jag sa? Det som skiljer är, du sa det, du gjorde det. Och du genomförde något helt fantastiskt. Det är med varm hand och stort tack vi lämnar över det här. Lite evighetsmodellen. Mm. Som en liten prissymbol. Och vill lycka till med priset. Tack så mycket. Jag känner mig mycket hedrad. Och jag är väldigt glad över att ha fått vara med under den här, ska vi säga, resan som fortfarande pågår. Och det farliga med den, det är om vi tror att vi har kommit fram till målet och stannar. Det måste ständigt, ständigt påminnas om vad det handlar om. Och det här är en symbol för evigheten. Då passar det bra. Ja. Jag känner mig väldigt stolt. Anne Jakobowski är skulptrisen. Ja. Vackert. Tack så mycket. Tack. Göran Persson, grattis till Gilel Storch-priset. Tack så mycket. Jag är hedrad och jag är ödmjuk. Ett fint pris för en angelägen sak. Vad tänkte du när du fick veta att du hade fått det? Jag blev överraskad. Och så är det säkert med de flesta som får den här typen av utmärkelser. Man gör det ju inte för utmärkelsen, utan det är andra saker som driver. Och sen uppmärksammas det och blir uppskattat och så får man den här typen av erkännande. Det är klart man blir överraskad. Men det här är ju ett speciellt pris på det sättet att det här uppmärksammar ett unikt engagemang som du visade för nästan 25 år sedan som statsminister. Mm. Om vi går tillbaka till den tiden och ge oss... Tänker tillbaka hur det var och vad var det som hände egentligen? Vad var det du gjorde? Först måste man nog sätta in det i en kontext där jag beskriver min egen uppväxt och min egen förundran. Jag har aldrig liksom riktigt förstått hur det var möjligt, förintelsen. Och jag kommer ihåg hur jag satt på Vingåkers sockenbibliotek och en generös äldre bibliotekarie lät mig vara där. Jag var bara 10 år, skulle inte få vara på biblioteket. Han hette Ryging, Carl Johan Ryging. Och jag läste allt om andra världskriget och om förintelsen. Jag fattade inte, kunde inte ta in det riktigt, förstod inte. Men förstod ett par saker som gjorde mig ännu mer bedrövad. Det ena var att det hade ju nästan hänt i Sverige. Det var ju precis i vårt grannskap. Det var ju människor som levde under likartade förhållanden som vi och såg ut som vi. Och det andra var, det var människor som hade gjort det här som tillhörde min föräldrageneration. Hade jag bott i Tyskland så hade det varit min mamma och pappa som kanske hade varit med om de här sakerna. Det där var svårt för en 10-åring att ta in.
Och jag kämpade med det där och kämpar fortfarande med det. Och har burit det där med mig genom egentligen hela livet. Och när jag då som statsminister möter uppgifter om att dagens skolungdomar känner inte till att detta har hänt. Okunskapen, det var ett slag som jag inte riktigt kunde ta till mig. 1997, en nyhetsartikel, det var partiledardebatt. Ja, och jag bestämmer mig för direkt att i partiledardebatten gå upp och säga att nu är det dags att vi agerar och reagerar. Hur planerat var det då, skulle du säga efterhand? Det var inte planerat alls, utan det har väl varit lite av mitt både problem och kanske också styrka i politiken, att jag ibland gör saker och ting och har gjort saker och ting som jag bara känt att det här måste göras och jag tror på det. Det där var en sån upplevelse. Och jag fick ett oerhört direkt gensvar från samtliga partier i kammaren. Alla stödde förslaget, idén. Och sen hade jag turen att vi hittade också väldigt goda människor som hade vetenskaplig kompetens på området och kunde skriva och forska. Och de tog ju fram det här materialet ganska snabbt och så gjorde vi det brett och vi gjorde det stort. Och det växte under tiden. Därför att vi kom rätt. Och vi kom rätt också, inte bara vad det gäller förintelsen i sak, den diskussionen. Vi kom också rätt utifrån en utgångspunkt att i väldigt många svenska hem så var det ett sug efter, ett behov av en diskussion om värderingar. Där mamma och pappa ville prata med sina barn om hur man beter sig. Vad det är som är viktigt i livet. Vad man får göra och inte får göra. Det var en sån period. Och då kommer det här materialet, den här diskussionen. Och det blev den mest beställda boken någonsin i Sverige. Vi ska komma enorma upplagor. På om detta må ni berätta. Precis. Om detta må ni berätta, ja. Läromedel för barn och även vuxna som översatt till mängder av språk. Vi ska komma in lite mer konkret på vad det var som gjordes. Men om vi går tillbaka till din instinkt. Mm. Det som fick dig att reagera, och du berättar ju själv här om hur du som 10-åring går och sitter på biblioteket och försöker, du har alla de här frågorna och du söker svaren. Men det är ju inte alla 10-åringar som går till biblioteket och söker upp där. Varför gjorde den unge Göran Persson det? Egentligen var det nog två skäl. Det ena var att jag var lite brådmogen och hade, som man sa hemma, läshuvud. Men vi hade inga böcker hemma. Vi hade två böcker. Det var Bibeln och så var det en bok av Jack London som pappa hade vunnit på ett boklotteri. Böckerna fanns på sockenbiblioteket. Och dit gick jag därför att huset låg granne med mina farföräldrars kyrkvaktmästarbostad i kyrkan. Så där satt jag och fick sitta där och läsa. Och jag läste uppslagsverken. Jag läste samlingsvolymerna. Allt det där som jag sen som vuxen har kunnat kanske skaffa ett eget bibliotek. Men då fick jag chansen att öppna böckerna där. Vi saknade böcker hemma och jag ville läsa. Och världskrigen blev det som på något sätt fångade mig. Men förintelsen och intresset för det, eller frågorna kring det, var kom det ifrån då, när du kom där till biblioteket? Kommer ju kopplingen till beskrivelsen av andra världskriget och Hitler-Tysklands beteende, nazismens karaktär. Att försöka att förstå det, den bottenlösa ondskan, det är en oerhört tydlig illustration hur långt människan kan gå i ondska. Och för en brådbogen 10-12-åring som vill läsa och suger i sig allting som man läser, så var det här nästan chockartat. Och jag levde med det. Om inte dygnet runt, så stora delar av min vakna tid, så funderade jag på detta, grubblade på detta. Och lyckades sen ta mig vidare därifrån till någon slags politiskt förhållningssätt till fredsfrågan och krigets vedervärdiga karaktär. Det liksom var nästa
nästa steget i det hela. Men vad gjorde du som tioåring med allt det här hemska som du läste in? Jag behöll det för mig själv. Och jag grubblade. Och man förhävdes inte genom att berätta att man satt på biblioteket och läste. Det var konstigt. Och det var ju på den tiden människor sa att se upp så att du inte läser för mycket, du förstör dina ögon. Det kanske man gör också. Ja, mycket riktigt. Jag fick glasögon som 14-åring och det var faktiskt en analys som var inte helt ovanlig. Det ser du vad som händer om man läser för mycket. Men tog du upp det med dina föräldrar? Pratade ni om det hemma? Nej, Varför gjorde du inte det? Vi hade inte den typen av relation i mitt hem. Vi pratade inte om sånt överhuvudtaget. Det var väldigt praktiska saker. Så nära var vi inte. Du behöll det för dig själv och du läste det här. Vilka slutsatser drog du då som barn av allt det som du såg och tog till dig av? Ja, det drog slutsatsen att människan är kapabel att göra fruktansvärda saker. Även om de ser ut som vi och skulle kunna vara mina föräldrar. Där någonstans hamnade jag som 10-12-åring. Och det där, jag bär fortfarande med mig detta. Och vem gör inte det om man reflekterar över en sån händelse som förintelsen? Hur var det möjligt? Hur kunde människor som hade egen familj, var välutbildade och kanske framgångsrika, bli mördare? Ja, eller stå vid sidan om? Hur kunde de? Vad är ditt svar på det? Jag tror att det är så att när människan utsätts för olika typer av påfrestningar och olika typer av lockelser, så är människan lätt att få att gå i en viss riktning. Vad jag säger är att det kan hända igen. Det var inte nödvändigtvis så att det här var något som var kopplat till 30-talets Tyskland. Det kan hända igen. Inte nödvändigtvis riktat mot judar och inte heller i Tyskland. Men någon annanstans kan den här typen av krafter släppas loss. Då är de andras fel. Och det är jag och min familj är hotade av någonting som vi inte riktigt kan sätta ord på. Men alla tycker uppleva samma sak. Den där typen av hysteri, rörelse, kraft i ett folkdjup ser vi ju tyvärr exempel på fortfarande och kommer nog att se också i framtiden. Och det är därför det är så viktigt att vi talar om de här sakerna. Att vi inte slår dövöra till. Och den stora skillnaden idag jämfört med då, 90-talets mitt, det var att då var man okunnig. Idag är man inte okunnig om förintelsen. Hur kunde man vara okunnig om förintelsen? Ja, det är 40 år, 45 ja, det kan år också, efter det kan man andra också, världskrigets det, slut. Det kan man fråga sig. Men vi hade ju inte haft en diskussion om andra världskriget egentligen i Sverige. Varför hade vi inte haft det? Troligen därför att vi stod utanför. Och liksom på något sätt så försköts det här. Vi hade inte föräldrar som hade varit ute i kriget. Vi hade inga släktingar som hade dött. Det var obehagligt. Det var farligt. Fanns det en känsla av att vi hade någon form av skuld här? Nej, det tror jag inte. Det tror jag inte. Att det var jobbigt att tala om detta? Nej, att vi inte hade tagit vårt ansvar i en svår situation? Nej, vi stod utanför. Vi hjälpte inte till, eller snarare... Det kan finnas så småningom någon slags så att säga, indirekt kritik av detta, att vi valde en neutralitetslinje. Ja. Det kan det göra, men inte i det folkliga djupet, utan det här låg, jag tror snarare att det var så att andra världskriget var en sån obehaglig händelse, en sån farlig situation, så att det är över nu, vi är förbi, nu är det någonting annat, nu går vi framåt. Och den där enorma så att säga, känslan som jag växte upp i under 50-talet, då allting var möjligt.
och allting blev bättre, bokstavligt talat. Det där gjorde ju att man liksom inte vände perspektivet bakåt och diskuterade vad det var framåt. Men du, så jag tror att det är där du har förklaringen. Jag tänker du säger den tioåriga Göran Persson då, som läser in det här och sen kanaliseras det här i ett politiskt engagemang som du beskrev. Kände du att du hade när du sen engagerade dig politiskt, var det andra personer som hade gjort en liknande resa som du hade? Nej, jag måste säga att det kan jag säga också. Andra världskriget och förintelsen i de politiska kretsar som jag rörde mig, den var inte på dagordningen. Varför inte då? Troligen det jag sa förut, att man hade vänt perspektivet framåt. Det var åt det hållet vi skulle gå och vi hade inget ansvar för detta som hade hänt. Så tror jag man tänkte. Men du tittade tillbaka? Ja, jag gjorde det. Och jag var rent allmänt väldigt intresserad av historia. Det var mitt stora intresse. Så det var inte bara det här, men det här var någonting som grep mig särskilt hårt. Så om vi då går tillbaka till 1997 när du då tar det här initiativet. Du beskrev här tidigare att det var en bred uppslutning i riksdagen kring det. Samtidigt då som precis som du säger, så var du ganska ensam om det här engagemanget och det här intresset. Mm. Var det verkligen om vi ska gå tillbaka till stämningsläget då när du lanserade det här. Kände du att det verkligen var det läpparnas bekännelse, eller tyckte omgivningen att det här var bra det du gjorde? Upplevde du det som det? Jag vill gärna tro att det var så. Men samtidigt är jag ju så pass erfaren som politisk person så att jag vet att i vissa lägen är det så att det är lättare att hålla med och avstå från debatten än att ta debatten och förlora den. Så jag tror att det var kanske den typen av passivt stöd som också fanns där. Men det stora hela, det var en känsla av skam att inte våra ungdomar kände till vad som hade hänt. Och den var bred. Men stöd, kände du att det var ett helhjärtat engagemang bakom det du gjorde? Bland andra? Ja, man kan säga så här. Jag kände aldrig efter jag gjorde det. Du gjorde det ändå. Ja. Varför ska man gå och känna sånt? Jag var övertygad om att jag hade rätt. Jag var övertygad om att jag hade tillgång till instrumenten. Jag satte igång projektet och jag drev det med kraft. Det fanns säkert de som tyckte att det var onödigt och fel, men de tog aldrig debatten med mig. Jag fortsatte. Ja, för jag tänker i motiveringen till det här priset så talas det om hur en person kan göra skillnad. Och om du inte hade gjort det här, hur frågan hade det här hänt? Det kan vi aldrig svara på. Vad tror du? Men initiativet hade inte tagits, det tror jag inte. Men det kanske hade blivit någon annan typ av aktivitet istället. Det är möjligt. Men det är inget tvekan om att det föddes där vid frukostbordet efter en tidningsartikel inför en partiledardebatt. Och sen drivs det hem. Det var ju också så att det fanns en historia kring också ett jobbigt förhållande till Israel. Mellan Sverige och Israel också i ditt eget parti, och där du hade signalerat att du ville ha ett mer vänskapligt förhållande till Israel. Vad spelar det in i det här? Finns det en koppling? Finns det ett samband, tycker du? Det finns nog en koppling, även om den inte hade funnits så hade jag gjort det här ändå, så ska jag nog säga. Men sen är det ingen tvekan om att jag alltid har haft en stark beundran för staten Israel. Och har så fortfarande. Man måste komma ihåg att det är en stat som har varit utsatt och är utsatt för enorma påfrestningar. Men lika fullt är en öppen och vital demokrati. Det där har jag ständigt fått ta debatten om. Där utmanade du? Ja, absolut. I mitt eget parti. Absolut. Och det var inte bara mitt eget parti. Det var en stor del av den svenska intellektuella eliten som fanns i den uppfattningen. Jag har aldrig, tror jag, förlorat en debatt om Israel, därför att jag har börjat i frågan om demokrati och öppenhet. Och då får man titta på de grannar som finns i regionen och jämföra med dem. Och sen får man väl dra slutsatsen var man har sina sympatier någonstans. För Israel fyllde 50 år i samband med detta och det uppmärksammades ju stort och du tog tydligt ställning då. Så att jag tänker att det var en period där du utmanade krafter också i ditt eget parti. Med det här initiativet, med ett annat förhållande till Israel. Du tog ställning. Jag tog ställning. Som ledare. Ja, det gjorde jag.
Och för mig var det ingen konst att ta ställning. Kostade det dig någonting? Jag har aldrig tänkt i de banorna. Det kanske det gjorde. Men vad spelade det för roll? För att på den andra sidan fanns ju vad jag vann. Jag fick ju in den här frågan i det svenska samhället. Jag fick upp den vid vartenda svenskt köksbord där jag satt ett skolbarn. Och jag fick dessutom tillbaka en bra relation för den svenska staten med den israeliska staten. Om det kostade någonting så var det värt det. Och köksborden nämner du. Ja. När du var ute runt om i Sverige och pratade med väljare, med människor. Vad fick du för reaktioner på det här initiativet? Positivt. Stöd. Det är ju faktiskt så att det, som politisk talare är det ju lätt att tala om den här saken, även om den är smärtsam och svår att uthärda rent intellektuellt. Men har du 500 personer framför dig och ska tala om internationellt engagemang, ja, det är klart att du kan börja på ett mycket naturligt sätt i den här erfarenheten omkring förintelsen och hur farligt det är att glömma och hur lätt det är att det kommer tillbaka igen. Det är egentligen en hyllning till demokratin, och om du får den möjligheten och dessutom kan göra det så tydligt som med i det här fallet, det var aldrig några svårigheter. Och antisemitismen då? När du talar om de här sakerna, när du möter vanliga människor, på vilket sätt har du mött antisemitism? Har du mött antisemitism? Oh ja, den finns ju där. Och jämför med dagens situation och jämför då, så tror jag kanske rent av att den är värre idag. Då var man okunnig. Nu är man elak, fräck, hård, föraktfull. Och det är ofta kopplat till olika typer av beskrivningar av judar som personer, judisk kultur och judisk samhällsbygge. Alla de här fördomarna som har funnits i århundraden ventileras ju. Det är klart, de fanns då också. Men det var liksom ingen som vågade ta debatten. Därför att dagordningen var så tydligt satt. Så att det är klart att, och det kanske var ett problem, att jag inte inbjöd till den typen, så att säga, från de ledande aktörerna. Men den här vardagsantisemitismen, mötte den dig också när du satt igång inte de här sakerna? Inte kopplat till det här, men man möter ju och har ju mött det. Slappt tal, olika typer av fördomar, olika typer av påståenden kopplat till judar och judiska organisationer. Det finns ju där och har funnits där hela tiden. Om vi inte erkänner det, då lägger vi grunden för en ny. Levande historia var ju en kampanj för att levandegöra minnet av just förintelsen. Vad ser du om vi spolar fram bandet till idag? Vad ser du egentligen som det stora problemet när det gäller antisemitismen? Förintelseförnekandet är ju en del av det. Men hur stort problem är det idag, upplever du? Förintelseförnekandet är fortfarande ett problem. Och det ser du ju om du går ut på nätet. Det finns där, och det är ett internationellt problem. Antisemitismen är också ett problem. Men den är det är hårdare idag. Det är råare. Saker och ting sägs idag som inte skulle kunna ha sagts 1997. Och framförallt inte skulle ha kunnat tryckts eller publicerats. Nätet har ju betytt den här tillgången vi har till informationsspridningen. Nätet har ju betytt att väldigt mycket har blivit mycket hårdare och roare. Nätet är ju en kanal, en distributionskanal. Men vad är det som har hänt under de här 25 åren, skulle du säga? Varför har det blivit på det här sättet? Det är svårt att säga. Det är inte bara vad gäller antisemitism som samhällsklimatet har blivit råare och hårdare. Vi kan ju också se det i andra typer av debatter. Det finns en svans på nätet som för 25 år sedan aldrig överhuvudtaget skulle ha, så att säga, kommit till uttryck. Kanske fanns de som sa så i ett mycket slutet rum, men inte som en stor och bred opinion. Så det är på så sätt
en farligare situation, tycker jag. Och det är inte bara antisemitismen det handlar om. Men frågan är väl då kanske, megafonerna är en sak då, att de har blivit tillgängliga för fler. Men har det hänt något underliggande i samhället, och i så fall vad? Ja, det är också en bra fråga. Vi har ju en populism som har växt också politiskt. Och den kan ju hämta sina rötter i väldigt mycket av upplevda orättvisor i samhället. Och det är klart att när den goda sammanhållningen, när det gemensamma projektet upphör, när det så att säga inte upphör men skadas, ja, då kommer de här enklare, råare, hårdare påståendena så att säga att få mer svängrum. Det kan vara en sån sak. Jag tror att ett samhälle som är gott och som respekterar enskilda människors karaktärer, ett sånt samhälle ska nog bygga på att alla upplever att de är med. Och troligen är det väl så att vi de sista 20-25 åren har gått i en riktning där fler upplever att de inte är med i samhället. Och det är farligt. Du hade ju din sista valrörelse 2006, den sloganen. Alla ska med, ingen ska lämnas efter. Just det. Är det det som har hänt? Att det är fler människor som har lämnats efter? Så är det ju definitivt. Mm. Den utvecklingen ser vi ju. Och vad hänger det ihop med? Snabbare förändring. Kan ju bara ta en sån sak som rör dig i ett land vilket som helst, men vi kan ta Sverige och se områden som för 20 år sedan var blomstrande, som idag i praktiken är övergivna, men där bor ändå lika fullt människor kvar. Och vad händer? Vilken framtid har de? Vem talar för deras räkning? Vem ger hopp? Vem presenterar program och projekt? Utan det är bara en enkel förklaring. Det är de där invandrarnas fel, eller kanske någon säger det är judarnas fel. Den där typen av enkel analys alltså, som då bottnar i att det finns ett upplevt reellt samhällsproblem som kan beskrivas som en orättvis fördelning. Om någon hade sagt till dig 2006 att det skulle bli värre 15 år senare. Att vi skulle vara i den här situationen nu med en råare retorik, mer öppen aggressivitet, större klyftor mellan människor. Vad hade du tänkt då, tror du? Jag hade nog tänkt att det tror jag inte på. Det hade jag nog gjort. Men samtidigt var det så pass realistiskt att jag hade sett det när det väl inträffar. Och nu ser vi det. Det är ju så. Det är ingen bra situation. Det är en farlig situation. Men det är inte bara Sverige. Nej, absolut inte. Utan det kanske rent av är så att vi är lite bättre skick än många andra. Men det är någonting här som rör sig globalt. Ja, det är det. Vad är det? För att den här tendensen syns ju i många länder. Precis. Nationalistiska partier når framgångar. USA väljer en president som aktivt försöker undergräva demokratin. Ja, vad är det som pågår? Du vet, demokrati bygger ju ändå på att människor känner att de är delaktiga i ett projekt. Min röst är viktig. Jag går och röstar därför att jag påverkar. Om man upplever att det är meningslöst att gå och rösta, det är meningslöst att försöka påverka, det är ändå ingen som lyssnar. Då kommer ju ganska snart en känsla, en insikt att sprida sig att jag måste hitta ett annat sätt att påverka. Eller det enda jag kan se i det här är att jag vill förstöra det eller störa det. Och det kan du ju se i nästan varje demokratiskt land idag, att de demokratiska institutionerna är under press. Ofta kopplat till att stora grupper blir lämnade utanför och efter. Vi har också haft en lång period nu då fördelningen av livets goda inte har varit riktigt rättvis. Utan vissa grupper har tjänat ohyggligt mycket pengar och andra har inte ens fått det lika bra som de hade det i fjol. Och de känner att det går åt fel håll. Den här utvecklingen.
Och nu understruket dessutom av pandemin. Har den förstärkt det här? Ja, det har den gjort. Så det kommer bli värre? Ja, du har en farlig situation just nu. Och det är att man tycker att man kan satsa nästan hur mycket som helst av gemensamma offentliga resurser. Om du tar den amerikanska politiken just nu, som på många sätt är sympatisk, jag säger inte det. Men någon gång ska det betalas. Man kan inte hela tiden bygga skuld. Utan bygger du skuld så kommer du förr eller senare att komma till ett läge då man säger att nej, nu räcker det. Nu måste det här så att säga rättas till igen. Och ska man rätta till det då, ja, då kommer sparprogrammen och då kommer de att träffa de mest utsatta. Och då blir det en väldigt hård och svår situation. Och det här bottnar i din egen politiska erfarenhet från 90-talet? Absolut. Och vad vi gjorde i Sverige absolut. Då? Absolut. Men då gjorde vi det ju ändå i ett läge då vi fortfarande hade greppet om det hela. Men när du nu ser exempelvis länder som går mot statsskulder på 150-200%, och den amerikanska utvecklingen tycker jag är alarmerande. Och den kommer inte, tror jag, att så att säga, bromsas förrän det börjar på att starta en debatt om dollarns så att säga, vara eller inte vara som internationell reservvaluta. Hur mycket kan man i en sån nation skuldsätta sig och så vidare. Det är den typen av diskussion som kommer att komma. Vi säger så att historien upprepar sig inte, men det finns ju mönster i historien. Den 10-årige Göran Persson då som läste intensivt om andra världskriget, om Tyskland och förintelsen. Vad var tankarna då kring varför hände det? Varför gick det snett? Vad är den erfarenheten av vad som hände på 20- och 30-talen kan vi ta till oss av idag? Rättvis. För det var en lång process. Ja, ja, precis. Och det hänger ihop. Det hänger ihop och så får man själv då förmånen att vara en del i den här processen och kanske rent av kunna påverka den lite. Mm. Visst, det är så. Men det hänger ihop. Det finns ju ingenting som sker nu som inte har sin förankring i någonting som har skett tidigare. Och jag tycker ändå att det är 30-årscykler. Och de misstag vi gick för 30 år sedan, de upprepar vi igen. Och det finns ett generationsperspektiv i det här. Nu är det återigen så att nu börjar man på att tala om att det finns hur mycket pengar som helst för att satsa. Och det är inget fel att skuldsätta sig. Det gjorde vi för 30 år sedan också. Nu är vi där. Vi glömmer och vi är människor. Och de lösningar som finns att tillgripa, de har vi en tendens att upprepa. Och då blir det ju farligt när vi för ett sånt här resonemang som vi nu för omkring vad det var som utlöste förintelsen. Kan det hända igen? Ja, Yehuda Bauer är väldigt tydlig på den punkten. De mänskliga mekanismerna under rätt eller fel omständigheter. Men jag försöker förstå också i din analys här när vi pratar om de här sakerna. Ekonomins roll i det här. Ja. Det låter som att du lägger en stor vikt vid den, de absolut. Ekonomiska betingelserna, det är där det börjar. Absolut. Alltså är det så man ska förstå det? Ekonomiska betingelser och framförallt då fördelningen av livets goda är ju en oerhörd kraft för hur vi beter oss i ett samhälle och inte minst mot varandra. Och hur ska man då hantera, jag tänker, de här enorma teknologiska förändringarna nu som stöper om vårt samhälle som vi har sett under pandemin när digitaliseringen har svept fram och den globalisering som vi också upplever då parallellt. Det är ju inte första gången i historien som vi är i ett sånt här stort skifte. Ja, hur ska man... men det är första gången som vi överblickar som vi är i ett sånt här stort skifte då tekniken rullar fram internationellt. Och politiken drar sig tillbaka till nationell nivå. Det är ju oerhört tydligt just nu. Är det svaret då? Nej, absolut inte. Det understryker problemet. Den tekniska utvecklingen driver ju ekonomin i internationell riktning. För att ekonomin ska kunna hanteras på ett vettigt sätt människor emellan så krävs ibland politiska beslut. Men då måste också politiken ha räckvidd på den internationella arenan. Det kan ju och låta, där håller vi ju på att avrusta oss. Det är ju en vision och kan ju låta väldigt attraktivt. Men hur sjutton ska man åstadkomma det? Ja, ett tydligt försök i den riktningen har ju ändå varit den europeiska unionen.
Det är det största vi har varit med om under vår tid. Och den är också en del av svaret på de här sakerna som vi har pratat om vad gäller förintelsen och andra världskriget. Det föddes ju ur den miljön. Denna europeiska union har vi nu nyligen börjat på att rusta ner och krympa. Det är också ett väldigt allvarligt tecken. Och jag fruktar en situation då det, kapital och teknik blir allt mer internationellt och politiken allt mer nationell. Och politiken orkar allt mindre. Och när vi får då den här typen av konflikter mellan det ena och det andra, ja, då kommer populismen att växa. Men hur ska du övertyga en väljare i Vingåker om att det behövs mer politik i Bryssel, Washington, ja, genom att se New York. Genom att se till så att vi använder instrumenten vi har tillgång till internationellt så att vi kan göra verkligheten, vardagen, lite bättre i Vingåker. Det är ändå det handlar om ytterst. Du har ju fått ett ledarskapspris här. Ja. Hur är det att vara ledare idag, tror du? Det är ju ett tag sedan du lämnade som politiker. Ja. Det är krävande. Och stimulerande. Det finns säkert inget bättre än att få ett sånt ansvar. Men det är svårt. Det kräver att du så att säga, vet vad du vill. Och det kräver också att du kan motivera vad du vill. Och det kräver dessutom att du har underlag för att göra dina ställningstaganden. Det är hela kedjan. Missar något av det där, då leder du inte. Men jag tänker tillbaka på din tid i hetluften. Du utmanade, du tog ställning. Du fick människor ibland emot dig, du fick kritik. Du var statsminister i över nästan 10 år, eller ja, 10 år. Ja, 10 och ett halvt. 10 och ett halvt år. Och innan dess finansminister. Och så, som vi har varit inne på tidigare, så har klimatet hårdnat. Det har blivit tuffare. Hur ska du övertyga en ung människa om att göra den resa som du har gjort och ta ledaransvar när man ser allt det här, när man ser pris, det personliga priset som många ledare betalar, många förtroendevalda betalar idag och som är kanske då ännu högre än det var när du var som mest aktiv. Jag är inte så orolig för det faktiskt, därför att den stimulans som ligger i att få ta ett sånt här ansvar, oavsett vilken nivå den är på, det uppväger. Och vi är väldigt många som dras till detta. Det kan vara i en förening, det kan vara ett företag, det kan vara i en församling av något slag, det kan vara i politiken. Att få gå fram där, längst fram, och berätta vad det är vi strävar efter och vad vi tror på. Att få känna gensvaret. Och få uppleva värmen av att nu är vi några stycken som håller ihop här och gör det tillsammans. Det är oslagbar mänsklig kvalitet. Och det finns där fortsatt. Du skulle ha gjort det igen? Ja, absolut. Jag men är du inte ändå, kan du inte känna en viss oro för att partiernas medlemstal minskar? Att det blir svårare att hitta personer i samhället, människor i samhället som är beredda att ta det här ledaransvaret och också stå för ett gott samhälle. Ja, det är sant. Det finns naturligtvis en sånt inslag. Partiernas roll kanske rent av framöver kommer att se annorlunda ut. Men jag tror inte att vi kommer att ha svårigheter att hitta ledare. Och jag tror inte heller att det kommer att vara svårt att välja ledare. Det tror jag inte. Och modiga ledare då? Som vågar ta parti för något som kanske inte är populärt. Som vågar stå för... Men det är... någonting som de tror på, om vi går tillbaka till liksom vad Gilel Storch själv åstadkom under sitt liv och vad du har fått pris för. Det kommer att vara fortsatt lika mänskligt. Vi kommer att se ledare som inte är särskilt modiga. Och vi kommer att se dem som har en annan typ av personlighet. Så tror jag det blir. Och ibland är det ju så att de modiga ledarna också får väldigt mycket gjort. Fast på ett lite kanske mindre ögonfallande sätt. Och så är det några stycken som kliver fram och är väldigt tydliga och synliga. Det där tror jag inte är det avgörande. Utan det är personligheter. Men även en
icke tydlig och modig ledare kan vara fylld av en väldigt stark ambition, en eld inombords. Men som sagt var, sättet att göra det är inte så ögonfallande tappert, men den finns där. Om vi tittar då på den konkreta frågan om antisemitism och hat i Sverige idag, och vi ser att antisemitismforskare talar nu om ett dubbelt hot från höger med nynazister och högernationalister, och den retorik som du själv har varit inne på. Och sen har vi de islamistiska, radikala islamistiska kretsarna. Det kommer från olika håll här nu. Om man är, så att man är engagerad i politiken idag och väldigt bekymrad över den här situationen. Vilket råd ger du de som vill göra något åt det här? Tala. Tala om det. Lyft fram det. Och kom ihåg att det är naturligtvis förintelsen. Holocaust är ju kopplat till nazismen och en extrem högeryttring. Men antisemitismen finns ju också på vänstersidan. Kan ju gå till franska socialister som av och till har uttryckt sig på ett sätt som jag tycker är vidrigt. Så att det är inte en höger-vänsterfråga enbart, absolut inte. Det finns där. Men tala, gör det synligt och visa att du inte är rädd. Därför att det är ju så att den här debatten, den vinner du. Vem klarar en debatt där man ska försvara någonting som är så dumt som antisemitism? Och särskilt om du får föra den debatten inför människor som tänker och reflekterar. Inför en skolaula kanske med 400 stycken 17-åringar som är kloka och pålästa och man har huvudet på skaft. Ta debatten. Backa inte undan för de här gaphalsarna. Stefan Löfven har ju engagerat sig i den här frågan på ett ändå påtagligt sätt. Många olika sammanhang. Han får ju ofta emot sig då när man väl lyssnar på den kritik han får. Så säger en del av kritikerna, med SSU då? SSU Malmö, ja. Säger man. Du måste ha hört det här. Absolut. Och vad känner du kring det? Jag känner stor sorg. Och särskilt gäller det så att säga, det som har hänt i Malmö och händer i Malmö. Vad är det som har hänt i Malmö? Jag tror att du har fått in i Malmös så att säga, SSU-grupper en väldigt stark influens från Mellanöstern. Där man har haft så att säga, staten Israel som sin främsta fiende. Och så har motstånden till staten Israel blivit så att säga, någonting som har övergått i antisemitism. Och där har blivit de där judarna. Och så har man hängt på det ena invektivet efter det andra. Det är väldigt mycket kopplat till Mellanöstern-frågan. Vad kan vi göra åt det? Återigen, tala, berätta, lägg till rätta, utmana, provocera de som har de enkla påståendena. Säg emot, absolut. Men är det så att vi har varit naiva på det här området? Vi har reagerat för sent? Alltså vi ska vara självkritiska? Det ska vi vara. Och jag tycker nog att de ledande personerna i Malmö har tagit det här på ett seriöst sätt och försöker att göra den ena aktionen efter den andra. Så att det finns stor anledning till självkritik. Och det finns stor anledning att inse att det här inte bara kommer att handla om Malmö. Det kan handla också om andra platser i Sverige eller i Europa. Du tog initiativ till Levande historia 1997. Om du skulle göra ett motsvarande initiativ idag, vad skulle vara de viktigaste beståndsdelarna då? Konstigt nog skulle jag hålla fast vid boken av många skäl. Det är så underskattat detta med att samlas kring en bok. Alla stora rörelser i världen har samlats kring en bok. Och om man får möjligheten att sätta sig ner vid ett gemensamt bord och läsa en text eller diskutera en text, så har det trots den tid vi lever i med de nya kommunikationsverktygen, så har det ändå en överlägsen effekt. Därför att studera boken tillsammans är också en social aktivitet. Och egentligen bygger klassisk utbildningssituation just på det här. Och dessutom, när du
talar med ditt barn eller när barnet talar med sina föräldrar. Du är sedd. Du är någon. Du är viktig. Det är någon som bryr sig. Jag kan inte bete mig hur som helst. De blir ledsna på mig. De blir arga på mig. Boken är ett överlägset instrument. Hur tidigt tycker du att man som förälder ska prata med sina barn om de här sakerna? Det är individuellt naturligtvis. Men det viktigaste är ju att du som förälder inte föregår med dåligt exempel. Se upp med hur du uttrycker dig. Slarva inte med vad du säger. Vräk inte ur dig saker och ting och människor som har en annan religion än din egen eller en annan hudfärg än din egen. Se upp där, för att om du inte ser upp där, då lägger du ju grunden framöver, för att det är ju inte så farligt. Farsan sa ju så här, och sen är vi där. Göran Persson, till sist, om du blickar fram 10 år, om vi sitter här om 10 år, vad tror du har hänt på den här fronten? Jag tror att det fortsatt är aktuellt och att den här debatten är nödvändig på samma sätt som idag. Jag hoppas och tror att vi har hamnat i ett läge där en större del av världen har blivit lite bättre att leva i. Där vi har fått en större del av välstånd som är spritt över jordklotet. Det borde innebära att vi får en ökad respekt för andra människor, en ökad nyfikenhet på världen runt omkring oss. Inte bara här i Sverige, tänker jag då, utan också i Afrika, i Asien. Där välståndet ju för med sig att man orkar öppna upp mot en omgivning. Och om den omgivningen dessutom är kopplad till mig själv med hjälp av en ganska enkelt redskap som jag har ligger där hemma på nattduksbordet, ja, då lever vi ju i en bättre värld. Men en värld som är så oerhört mycket mer potent vad gäller kommunikation. Och då är det viktigt att vi är noga med vad vi säger, hur vi säger det och att vi utstrålar en respekt för vår nästa. Allt vad du gör mot det minsta mina bröder gör du också mot mig. Göran Persson, stort tack för att du var med oss här idag. Tack så mycket. Och tack till alla er som har tittat på detta samtal. The recipient of the 2018 Gilel Storch Award was Joachim Gauck, former president of the Federal Republic of Germany. The recipient of the 2019 Gilel Storch Award was Associate Justice Ruth Bader Ginsburg of the Supreme Court of the United States.